Tack. Perfekt. Välkomna. Tack. Det är bara runda huset så finns det folk som tar emot där borta. Bra det. Ja. Kör vi på det. Vi är nöjda. Vi är nöjda. Vi är med. Nu är vi nöjda. Ja, Tuna bygdegård är vi nu. Blue Shark, still going strong. Ford Shannon är 56. 1960. Jaha. Det var sådana. 55. Stingray, cykel. Cool. Här kommer fler bil. Nu går vi efter den här streeten. Four Thunderbird. Det är den tredje vi ser. Fairline. Trasigt tak. Går inte fälla hela vägen ner. Verkar det som. Mustang. Plymouth. Peugeot. Rallybil. Hund. Victoria. Fairline. Nej, är ganska lika varandra. Netzel. En golf. G60. Är det efterträdaren till GTI kanske? Jag måtte ha. Mamman heter det. Han är fort. Han är bara. Han är bara. En mjuk. En rotmonster här misstänker jag. Släck lysen här, hörru. Ja, gör det. Lite rätt på din sida. Jag vill ju komma närifrån. Ja. Jaha, då har vi prisbordet på lotter här. Det var bra grejer. Aspen bensin, lite Brack Clean, filter, rengöringsmedel, slangservice. Ja. Mycket bra grejer. Nu ska vi se om vi vinner på det här. Det tror jag. Nu har vi köpt två lotter var här. Så det blir kanoners. Nu har vi loppisen här inne. En Cadillac
Fleetwood. Årsmodell, ja. Jag vet inte. Tidig 50-tal eller sent 40-tal. Ingen aning. Det var en Datsun. Till salu. Juck. Parklane. Så ser den ut. Parklane Cruiser. Mercury. Mustang Mustang. Very new. Java. Z28. Kom lite bilar idag i alla fall. Lesotho. Fremont Cab. Two Magic. Det måste vara en Dodge Thunderbird. Den här stora bilen. Sunliner. Coolt. Fina Amazon. Oldsmobile. Röder. En Starship. En 56. Så ser den ut. En tillök. En typ. Starship. Camaro LT. Här får vi Gran Torino. Lysen. Funne. Måste. Chrysler. Chrysler. Galaxy 500. Mjuk. En Nomad. En 95.
Nej, patina. Innan på den. En Bonneville. Hoppborg. Safari Park. Där får jag leka. Safari. Steka hamburgargrejer. En rateservice här. Ja.